1907 var det klang och jubel i Uppsala som så många gånger både förr och senare. Men det året har ett särskilt intresse för oss i det här sammanhanget, för det var då som Selma Lagerlöf kreerades till filosofie hedersdoktor av Uppsala universitet. Det var en gång för ganska länge sedan, så börjar vår saga om Selma Lagerlöf. Då det bodde en löjtnant, Erik Gustav Lagerlöf, och hans hustru Elisabeth Lovisa Wallroth på Mårbacka. De var Selmas föräldrar och hon själv föddes här den 20 november 1858. De här första filmbilderna av Selma Lagerlöf som vandrar omkring i sin trädgård tog samma år som hon promoverades i Uppsala, och här är Dr. Lagerlöf alltså 50 år gammal. Hon har här nyligen återförvärvat sina fäders gård och själv står hon nu på höjden av sitt skriftställarskap. Hennes flödande produktion har redan förskaffat henne världsrykte. Gösta Berlings saga, Jerusalems böckerna, Nils Holgerssons resa var det mästerverk som författarinnan hade fullbordat vid den här tiden. Men vid sidan av dem fanns det redan en rad av märkliga romaner och berättelser. Selma Lagerlöf var den första svensk som fick Nobelpriset, det var 1909. I Svenska akademin invaldes hon 1914. I bokhandeln föreligger hennes arbeten i enorma upplagor. Närmare 3 miljoner exemplar har under årens lopp lämnat tryckpressarna. Hennes böcker läsas över hela världen på alla kulturspråk, och gamla och unga älskar hennes underbara berättelser. Och på barnbiblioteken är den gamla sagoberätterskan på Mårbacka mäkta populär. Det kan vi lätt övertyga oss om. Hennes spännande äventyr tjusar oss alla, och vem har inte i tankarna flugit med Nils Holgersson på hans underbara flykt. Och så går tiden, men en dag bygger Dr. Lagerlöf ett nytt Mårbacka på det gamla fädernehemmets grund. Den anspråkslösa lärarinnan vid elementarläroverket för flickor i Landskrona hade 1891 givit ut Gösta Berling, och från det ögonblicket stiger hennes stjärna alltjämt upp mot Zenit. År 1917 börjar hennes böcker filmas, och därmed är vi nu framme vid det tidsskede vars minnesbilder här passerar revy. Stormytösen var den första Lagerlöf-filmen iscensatt av Victor Sjöström. Lars Hansson spelade den manliga huvudrollen mot Karin Molander. Och Stormytösen själv spelades av den tidens filmfavorit Greta Anro. Den svenska filmproduktionen fann i Selma Lagerlöfs berättelse ett tacksamt stopp för biopubliken. Herr Arnes penningar filmades år 1919. Maurice Stiller skapade här ett filmens mästerverk. Framför oss brinner Solberga prästgård. Tre vilda sällar som kungen inte längre önskar ha kvar i armén hade på återvägen till sitt hemland Skottland satt eld på prästgården och mördat herr Arnes familj och rövat hans penningar. Vid flykten över de tillfrusna isarna försökte de att sopa igen spåren efter sig, och filmkamerans realistiska skildring av den händelsen blev en stor sensation för den tidens biopublik. Elsa Lill, Mary Jonsson, sörjer sin mördade syster. Hon kan inte göra sig fri från de hemska minnen som ständigt förföljer henne. I det infrusna fartyget ute på redden hämtar Marstrands kvinnor den döda Elsa Lill. Hon har fullbordat sin hämnd, hennes saga är slut. År 1919 inspelades även Dunungen. Dunungen är en av Selma Lagerlöfs mest fulländade noveller, och den trycktes i Osynliga länkar år 1894. Det var Ivan Hedqvist som regisserade filmen och som spelade huvudrollen som brottspatron Theodor mot René Björling, som bagarmästare Eingers dotter i Filipstad. Ivan Hedqvist brottspatron blev en av den stora skådespelarens största rolltolkningar. Thank you.
Viktor Sjöström började filma Ingemarssönerna år 1918 och här är ett klipp av Tingstenen då Ingemars hustru som här spelas av Harriet Bosse ska dömas för barnamord. Ingemar som spelas av Viktor Sjöström själv går slutligen fram till domaren och säger sig ha lika stor skuld till det skedda som hustrun. Filmerna om Ingemarssönerna förde Sveriges namn som filmproducent ut över världen. Körkarlen som filmades 1920 blev Viktor Sjöströms stora mästerverk i svensk film. Han inte endast regisserade filmen utan spelade även huvudrollen David Holm på ett mästerligt sätt. Den lilla slumsystern håller på att dö, men här har hon bevekande bett att få träffa David Holm innan döden befriar henne. Krogscenen är inspelad i mästerlig regi. David Holm är en rå sälle. Som motspelare har han Tore Svenberg. Filmens tidsskildringar är ypperliga. Kyrkogårdsscenerna i Körkarlen är berömda. Den tidens trickfotograferingar åstadkom häpnadsväckande effekter. David Holm har kommit till det avgörande ögonblicket. Döden kommer för att hämta honom och döden, det är hans gamle vän George. Han drömmer de här skräckbilderna, men det räddar honom undan fördärvet. Det är nyårsnatt på kyrkogården. George för honom till den döende slumsystern och David Holm får frid och försoning. Inspelades Gunnar Hedes saga efter Selma Lagerlöfs berättelsen Herrgårdssägen. Gunnar Hede som spelas av Einar Hansson skulle föra en renjord över fjällen, men snöstormen hejdade dem och därvid inträffade den olyckshändelse som berövade Gunnar Hede förståndet för lång tid. I tempot och i scenernas djärvhet röjs regissören Mauritz Stiller. Gösta Berlings saga filmades 1923. Lars Hansson var prästen och Gerda Lundekvist var majorskan på Ekeby. Vi låter sagans bilder tala sitt eget språk. Kom en ny stor Lagerlöfs film Ingemarsarvet och en ny stor regissör. Gustav Molander filmade här för första gången den Lagerlöfska sagovärlden. Det är en rad scener som rullas upp framför oss med övertygande realism. Helgum, Konrad Fej, berättar här för de skräckslagna församlingsborna om sina hemska upplevelser där Atlantångaren Univers gick under. Med Helgum började i Dalarna den väckelse som senare fick sin bekanta utlösning i Dalafolkets Jerusalemsresa. Thank you.
Mona Mårtensson i Molanders andra Ingemarsfilm. Till Österland. En av regissörens berömdaste scener var Dervischdansen. Filmen upptogs till stor del i det heliga landet år 1925. Välkänd vallfartsort. På 80-årsdagen hedrades hon med en festföreställning av Dunungen på Dramatiska teatern. Ty inte bara genom det tryckta ordet, utan också genom teatern, filmen och radion fann Selma Lagerlöf vägar till människornas hjärtan. Att spela så vackert på så många instrument, det kan bara en stor diktare göra, en av de utvalda.